Kör du? Ja, kör. Här har vi då Sulky DX20+, vilket är lille plutt i Sulkys produktsortiment. Spridningsbredden på de här är 12-24 meter. Och behållaren, volymen på baljan är från 900 liter som standard. Men går att få som 2100 liter. En väldigt enkel maskin. Det finns inga vågceller. Spelöppningen går att få antingen som ren elektrisk eller hydraulisk. Alla inställningar görs manuellt. Vi har för givan här bak på de här. Och vi har för breddjusteringen på sidorna. Jag skulle tänka mig att den här är för en lantbrukare som kanske inte är så intresserad av tekniken, men ändå vill bibehålla den precisionen en ny modern maskin erbjuder. Vill ni veta mer om Sulkys produktsortiment så kan ni gå in på nordfarm.se där ni kan bygga ihop er egen maskin.